Tjänare igen. Det var gräsklipparmannen här från Fjärås. Idag har vi ingen gräsklippare. Idag har vi en högtryckstvätt. En 511 från Kärcher. Vi gör bara Kärchermaskiner. Tippa på att maskinen är runt 7-8 år gammal. Särus golfklubb har kommit hit med den. Och den startar inte i huvudtaget. Ingen aning vad det är. Men jag tycker att vi börjar att plocka ner den och så får vi felsucka lite och se om vi kan hitta felet. Bits T15 till de flesta tvättarna, långt bits. Och då kör vi. Denna tvätten på högersidan så har du alla bultar. Du har inga på vänstersidan här. Det är inte. Utan alla bultar tar från detta hållet. Runt om. Då har vi fått ut tvätten här. Så ibland kan det vara lite spindlar och grejer så man får inte vara spindelrädd. Fast jag är det själv ibland lite grann. Men så här ser det ut i alla fall. Så i och med att det inte kom något ljud överhuvudtaget här så är jag intresserad hur det ser ut i elboxen här. Då strömmen håller inte på i elboxen med strömmen i. Låt den vara på avstängt läge när du drar ut den, annars flyger iväg en kläder där. Och det är den där. Jag ser redan nu vad det är för fel här. Men det sitter ju en brytare, en mikrobrytare. Och när det är högt tryck då ska den stänga av brytaren. Och när du sätter på tvätten så ska den sjunka här. Så det är den pinnen, den kontakten, ventilen som sitter där. Den sitter fast. Det här är huset. De här två. Och då byter vi till T30. Då har vi den här. Så den ventilen sitter fast i huset där. Jag tror att det är det felet. Se till nu och lägg grejerna. Att lägger det i ordning. Med bultar och grejer. Och ha lite ordning på grejerna. Annars är det svårt för er kanske att få ihop det. Så att ni bara slänger ihop den sen när den kommer åt andra hållet. Så då blir det galet. Då ska vi försöka få ut den pinnen där. Jag tar en avbitartag och så knipsat det för guds skull av den utan bara försöka hålla den. Så den här ventilen gick för lätt ut så den är det inte. Så vi sätter på lite silikonfett på den. Så sätter vi tillbaka den. Det är viktigt med det här silikonfett och det måste vara vattenfast. Så i med den igen så blir det bra. Men det brukar vara den ventilen. Det är väldigt vanligt att den är kass. Så vi sätter dit bultarna igen så får vi börja söka på något annat ställe. Vi får komma på nu att komma ihåg att problemet var att den inte startar överhuvudtaget. Så nu går vi på att kolla på elen istället.
Så vi gör så här att vi stoppar in strömmen igen. Tar fram en multimeter. Vi gör så här istället så det blir lättare. Slipper ni skada er. Vi möter av jorden. Funkar. Vi mäter andra stiftet. Kablarna går ju här så vi bara följer dem. Så det är någon av de två där. Funkar. Då ska ju den vara i blåa. Nej, se det du. Funkar inte. Ingen kontakt överhuvudtaget. Så det betyder ju att kabeln är kass. Någonstans då börjar vi leta efter skador på kabeln. Det brukar ofta vara vid böjar och infästningar. Eller så har de klämt kabeln någonstans. Eller så byter vi ut hela kabeln helt enkelt. Men vi ska försöka se om vi kan hitta någon skada här någonstans. Här känns det någonting. Här är det någon klämskada här någonstans. Då kanske vi kan ta bort den lilla biten bara. Så vi provar och knipsar av den. Och så sätter vi en skarvhylsa där på. Eller en ny kontakt där helt enkelt. Vi ska kolla så brottet var där. Man var lite försiktig som att det gör sönder kablarna där. Jag för mig att det var den blåa som inte funkar, va? Men vi tar om allting igen. Vi kollar jorden. Piper på bra där. Vi kollar den bruna. Piper på bra. Vi kollar den blåa. Jajamän. Nu funkar alla. Nu har vi kontakt. Åmätt alla kablarna och allting funkar. Så där är felet. Så tack vare den lilla klämskadan här så har ju en kabel brustit där i. Det är därför att det startar. Så vi tar och byter den. De här kablarna, blå och brun, det spelar ingen roll hur du vänder dem. Men det är viktigt att du får jorden på jordplattan här. På den här. Det är viktigt, så annars blir det kortis.
vi denna maskinen färdig. En 511 som inte startade, som kontakten var skadad här. Då vet ni det. Det finns en orsak för att maskinen inte reagerar i huvudtaget. Det kan vara strömkabeln. Ofta är det ventilen, den vi hade ute först, den kärvar. Det är ett ofta fel. Annars jättefin maskin. Lite vassare än en vanlig konsumentmaskin. Som en sån här. Avslutar vi det här jobbet. Hoppas det har varit till någon hjälp. Att någon kanske har det här problemet och kan lösa det själv hemma eller någonting sånt där. Så tack för denna gången. Ha det bra. Hej!